Här har vi 02. Alltså, här har vi ett intercity-tåg. Här har vi ett mellantåg som går till Norrköping. Jag går till Norrköping, jag tror det. Via Nyköping och Södertälje Syd och Vagnhärad och Kolmården. Observera, ingen restaurang på tåget. Så här får man ta med sig fika om man ska fika. Men ladda mobilen kan man göra. Och toalett finns det om man behöver under resan. Gillar mitt huvud? Gör ett tumme upp. Tryck på din klocka. Prenumerera på min kanal. Ta hand